Du skräms. Mamma satt där. Vad sa du? Har mamma satt där? Nej, inte. Gillar du? Nej. Det är inte mycket att gilla, alltså. Tycker det är rätt coolt. Du är fan sjuk i huvudet. Är du sugmärken? Nej. Får se, vem är det som har gjort dem? Gill heter hon. Tillsammans? Nej, lägg av. Vet mamma om det? Det är vårt hus. Mm. Vänta tills mamma får se det här. Du håller käften om det här. Vi får se. På riktigt. Jag berättar att du röker på annars.